Jag kommer gå igenom hur man omvandlar vikt från ton till kilo, från till hektogram till gram eller till milligram. Vikt är faktiskt den enda SI-enhet, standardenhet, som är faktiskt har ett prefix framför. Standardenhet för vikt är faktiskt kilogram. De stavas så här. Kilogram. Tillsammans med de andra enheter så finns det många prefix man kan använda. Man använder ordet kilo och det betyder att det är 1000 gram. Så pratar man om 10 kilogram så är det 1000 gram. Man använder också ordet prefixen hekto. Så pratar man om hektogram betyder det att man har 100 gram. Och sen kan man säga, tänka på 1000 som 1000 gånger 1 gram. 100 som 100 gånger 1 gram. Och sen pratar man om milligram i vikt. Så menar man 1000-del. Så det är 1000-del av en gram. Medan hektogram är 100 gram. Och kilogram är 1000 gram. Och hur ska vi kunna göra omvandlingar? Först går vi igenom de vanliga. Så man vet att från kilogram till gram. Det är faktiskt gånger 1000. 1 kilogram är samma sak som 1000 gram. Vi vet också att 1 hektogram är samma sak som 100 gram. Så vi vet att gå från hektogram till gram så multiplicerar vi med 100. Vad måste vi ha mellan 1 kilogram och 1 hektogram då? Ja, men vi vet att vi ska multiplicera med 1000 för att komma hela vägen dit. Och vi ska multiplicera med 100 för att gå från hektogram till gram. Så att gå från kilogram till hektogram måste vi multiplicera med 10. Så 1 kilogram är samma som 10 hektogram. Och det är vi van vid när vi går och köper godis till exempel. Vi brukar inte köpa godis i kilogram. Köper man lösgodis så köper man 1 eller 2 hektogram. Och då är det 2/10 kilogram. Den andra enheten som kan vara bra att känna till det är milligram och det är precis som i millimeter som en 1000-dels meter. Så 1 gram är samma sak som 1000 milligram. Och den enda andra stora enheten som vi behöver vara lite medvetna om det är faktiskt ton. Om vi ska prata om hur mycket en bil väger så pratar vi inte om kilogram eller hur mycket en elefant eller en blåval vägen. Då pratar vi om ton och det är eftersom det finns 1000 kilogram i 1 ton. Så om vi går från ton till kilogram så multiplicerar vi med 1000. Så om vi går från en stor enhet till en mindre enhet så multiplicerar vi alltid den enheten vi har med den enheten vi vill komma till. Om vi till exempel hade velat gå hela vägen från ton till milligram så hade vi först fått multiplicera vår ton med 1000 för att komma till kilogram, sen multiplicera med 1000 till för att komma till gram och sen multiplicera med 1000 till för att komma hela vägen till milligram. Det vill säga vi hade behövt multiplicera med 1 miljard från att gå från ton till milligram. Om vi vill gå från andra hållet då, från att gå från milligram till gram. Om vi multiplicerar när vi gick från stor enhet till liten. Så dividerar vi när vi går från liten enhet till stor. Precis tvärtom. 1 milligram är 1000-dels gram. 1 gram är 100-dels hektogram. 1 hektogram är 1/10 kilo. Och 1 kilogram är 1000-dels ton. Och vill vi gå från gram direkt till kilo så kan vi dividera med
tusen. Nu har vi grundenheterna och vi förstår vad prefixen betyder och hur vi omvandlar. Nu ska vi testa lite omvandlingarna här och se hur det går. Om vi ska skriva 1,8 kilo i gram, vi ska gå från kilo till gram. Kilo betyder 1000, så vi ska multiplicera 1,8 med 1000 och då har vi kommit till enheten gram. 1,8 gånger 1000 blir 1800 gram. Så 1,8 kilo är samma sak som 1800 gram. Om vi tittar på nästa, vi har 1800 kilo och vi undrar hur mycket det blir i ton. Det blir samma sak som 1800 kilo. Och nu vill vi gå från kiloenheten till ton. Kilo är mycket mindre än ett ton, så vi delar antal kilogram med 1000 för att komma till ton. Nu har vi inte enhet kilogram längre. Nu har vi delat det med 1000, så vår enhet är i ton. 1800 delat med 1000 blir samma sak som 1,8 ton. Så 1800 kilo blir samma sak som 1,8 ton. Vi fortsätter att testa några till. 250 gram i hekto. Nu ska vi gå från gram som är en liten enhet till hekto som är större. När vi går från gram till hektogram så ska vi dela med 100. Vi följer pilen och delar med 100. Så vi tar 250 delat med 100. När vi delar med 100 så har vi svaret i hektogram. När vi delar med 100 så har vi två nollor här som blir 2,5 hektogram. Fusksättet är att man flyttar decimaltecken, det är antal nollor som man har här nere i nämnaren, men egentligen så är det inte decimaltecken som flyttar sig. 200 delat med 100 blir ju 2 och alla andra tal följer efter. Vi undrar hur många kilogram är 0,08 ton. Vi kan tänka oss då att vi undrar hur många 0,08 ton blir i kilogram. Vi skriver om frågan och vi tittar här. Vi ska göra om ton till kilogram. För att göra om ton, ett stort enhet, till kilogram så ska vi multiplicera med 1000. Så vi tar 0,08 och multiplicerar med 1000 så får vi svaret i kilo. Vi har tre nollor här. Så vi flyttar decimaltecken tre gånger så det blir 80 kilo. Nu svarar vi på frågan att 80 kilogram är 0,08 ton. Vårt sista här. Vi har i hektogram minus 35 gram är lika med 0,725 kilo. Här har vi tre olika enheter i en och samma ekvation. Vi kan inte göra någonting med de här förrän de är alla i samma enhet. Så vi får inte lov att addera gram till hektogram eller kilogram till hektogram. De måste göras om till samma enhet. Eftersom vi undrar hur många hektogram y är, så är det smartast att göra att omvandla alla andra enheter till hektogram också. Så vi behåller i hektogram. Och sen omvandlar vi 35 gram till hektogram. För att omvandla gram till hektogram
Så dividerar vi med 100. Nu har vi nu enheten hektogram här. Sen måste vi omvandla kilogram till hektogram. Kilogram till hektogram, det är gånger 10. 0,725 gånger 10 hektogram. Nu har vi gjort om alla enheter till hektogram. Och nu kan vi addera. Så vi får att y hektogram minus 0,35 hektogram ska vara samma sak som 7,25 hektogram. Vi vill inte veta vad y minus 0,35 är. Vi vill veta vad är y i vikt. För att göra det, så om vi behöver få bort den här delen. För att få bort den här minus 0,35 så kan vi addera 0,35 hektogram till båda sidor av ekvationen. Nu är den här en algebraisk ekvation. Vi vet inte vad y är, men vi kan lätt räkna ut y om vi kan få bort den här negativ 0,35. Man får göra vad man vill i algebra så länge det man gör på ena sidan av ekvationen gör man på andra sidan också. Om vi adderar 0,35 på båda sidor så vi får y minus 0,35 plus de 0,35 vi adderar på den här sidan. Det blir samma sak som 7,25 hektogram plus 0,35 hektogram. Vi har adderat 0,35 till båda sidorna. Varför har vi gjort det? Jo, 3,5 minus 3,5 kommer att vara att den kommer att vara 0 på den här sidan. Och nu har vi äntligen y ensam. Och vad är y då? Jo, y kommer att vara 7,25 plus 0,35. Vilket kommer att vara 7,6. Behöver man göra en uppställning för man är osäker så kan man absolut göra det. Plus 0,35. 5 plus 5 är 10. 3 plus 2 plus 1 är 6. Och 7 plus 0 är ju 7. Decimaltecken under varandra när det gäller addition och subtraktion. Sen är det bara att addera och börja från höger sida. Så y blir ju då 7,6 hektogram. Lycka till med övningar och att omvandla enheter. Det viktigaste är att man kan skapa den här lilla fusklappen och kommer ihåg att kilo till gram, kilo betyder gånger 1000, hekto till gram betyder gånger 100 och gram till milligram betyder gånger 1000. Så kan man bara skissa upp den här så kommer man att ha lätt med att byta enheter. Lycka till!